Tjena! Folk brukar säga att jag har jävligt snygga ben. Ja, ville väl bara säga det. Men idag när jag var på väg hem från jobbet så gick jag med telefonen så här och kollade. Jag satte på musik, jag hade headsetet liksom, lyssnade på musik och kollade min mail i vanlig ordning liksom. Och så hör jag hur några tonåringar, de står en bit bort liksom och bara Hallå, är det någon där? Så tittar jag upp bara för jag tänkte att det kanske var mig de ropade på. Men jag tyckte inte att det var det så jag fortsatte gå. Och fortsatte kolla mejlen så här, de bara Men hallå, är det någon där? Och jag bara, vad fasen? Alltså, så tittar jag runt lite och jag ser ingenting. Och de bara, nej men alltså är knycklex... Något, ja... Så jag stoppar ner min telefon och bara letar efter någon som skulle kunna heta så och jag ser ingen. Så jag bara nej, alltså det är bara jag här. Vi var ute på, jag var vid typ ändhållplatsen liksom långt ut så. Det var ingen annan där. Så tittar de på varandra som att jag är dum i huvudet. Och sen inser jag att det är någon jävla Pokémon de är ute och letar efter. Inte för att vara den som är den, men jag känner mig fasen kränkt. Nu är jag på väg hem från jobbet och kollar min mail och folk tar mig för att spela Pokémon Go. Det var precis samma sak när de här smartphonesen precis kom ut. Och jag typ var den enda som på bussen då sitter och tittar ut genom fönstret så här. Som en jävla mentalpatient.